Hej och välkommen till Snickeri-TV. En av Centrumtappborrmaskinens främsta arbetsuppgifter är att skapa starka sammansättningar med hög precision i olika typer av skivmaterial. I det här avsnittet så kommer jag gå igenom arbetsprocessen för att tillverka grunden till ett stomme, till ett skåp. Jag kommer även visa ett enkelt sätt att hålla reda på orienteringen på stommens olika delar. Så häng med när jag gör de nödvändiga inställningarna och så kommer ni få se när jag kör också. För att tillverka en skåpstomme så behöver jag köra två körningar. Dels en horisontell körning och en vertikal körning när arbetsstycket ligger plant på arbetsbordet. Och jag börjar att ställa in för den horisontella körningen. Jag börjar med att montera borrarna i borrlådan. I det här fallet så väljer jag att montera samma antal borrar i ytterlägena på borrlådan. På det här sättet så kan jag göra en så kallad speglad körning. Och det är ju både effektivt och garanterar att precisionen blir maximal. Jag justerar borrarnas höjd så att de kommer centrerat på det skivmaterial jag ska använda mig av. Sidoanslagen ställer jag in så jag får exakt samma avstånd ifrån sidoanslaget till det första borrhålet på båda sidorna. Borrdjupet ställer jag in genom att justera det här längdstoppet. Och här kan det ju vara idé att ta hjälp av en provbit. Och som grovjustering så kan man också mäta avståndet ifrån ändan på längdstoppet till stoppplattan och på avståndet emellan borren och kamanhållet. Så får man en liten mått att utgå ifrån. Jag justerar in kamanhållets stopp så jag har användning av det när jag skjuter fram mitt arbetsstycke. Och så ser jag till att fastspänningsanordningen är väl placerad så att den spänner fast arbetsstycket i körning. Kontrollera dina inställningar med hjälp av en provbit. Här är skjutmåttet ditt viktigaste hjälpmedel. Och det gäller att få samma avstånd på varje sida ifrån sidanslaget och att borrhålen kommer exakt centrerat på skivmaterialet. Vid behov så har jag gjort finjusteringar på mina inställningar. Och nu är det dags att köra på de arbetsstycken som ska bli min stomme. Men nu gäller det att ha lite koll på vilken del som är vilken och åt vilket håll jag ska vrida er. Så nu är det dags för er att få lära er triangelmärkning. Så man enkelt kan hålla reda på vilken bit som ska vara på vilket ställe. Här har jag lagt upp de arbetsstycken som ska bilda min stomme. Närmast er så har vi botten och närmast mig så är det toppen. Och här på sidorna så har vi ju de delar som ska bli sidorna. Och vad jag gör nu det är att föra ihop botten och toppen och så för jag ihop sidorna. Jag tar min blyertspenna och så i framkant på mina arbetsstycken så ritar jag en triangel. Triangelns bas är ju botten på skåpet
och triangelns spets är ju överkant på skåpet. På det här sättet kan jag nu särskilja de här två delarna. För att vara lite extra säker och noggrann så kan jag ju även markera att jag ska köra en horisontell körning. Och det gör jag genom att dra två streck in ifrån kanten på det här sättet. Mina arbetsstycken som ska bilda sidorna markerar jag på liknande sätt. Men nu ser ni att orienteringen på mina arbetsstycken är annorlunda. Men jag använder mig fortfarande av triangel. Och som tidigare, triangelns bas indikerar botten på skåpet och triangelns spets indikerar uppåt på skåpet. För att vara ytterligare lite säker på mina körningar så kan jag även här markera på vilket sätt jag ska borra. Och det här handlar ju om en vertikal körning så att jag kan dra ett streck tvärs över här i botten och så gör jag likadant i överkant. Så, då har jag här mina uppmarkerade arbetsstycken. Jag har toppen och botten med min triangel som indikerar botten och toppen. Och med hjälp av triangeln här så kan jag också se då att det här är den högra sidan och det är den vänstra. Och här har vi mina sidor. Med hjälp av triangeln så kan jag se att här nere har vi botten och uppåt här är toppen. Och så har jag ju då återigen höger sida och vänster sida. Och den kant jag har ritat triangeln på, det är ju det som ska bli framkant på min stomme. Ta hjälp av triangelmarkeringen vid körning. Utsidan av arbetsstycket ska alltid vara vänt ned mot arbetsbordet och framkanten ska vara vänt emot sidanslaget. Känner du dig lite säker på det du gör så kan du ju alltid köra båda arbetsstyckena samtidigt. Då var den horisontella körningen på toppen av botten på stommen färdig. Nu är det dags att köra den vertikala körningen på sidorna. Och jag börjar med att fälla upp borraggregatet. Den enda förändring i inställningar jag nu behöver göra, det är borrdjupet. Ta hjälp av att mäta avståndet ifrån djupstoppets ända ner till stoppklacken. Och på avståndet ifrån borrspetsen ner till arbetsbordet. Så att ni inte riskerar att borra rakt ner i bordet. Under den vertikala körningen gäller det fortfarande att ha koll på triangelmarkeringen. Utsidan på arbetsstycket ska ligga ner mot arbetsbordet och framkanten ligga mot sidanslaget. Nu återstår bara provmontering, njuta av resultatet och sen fortsätta att bearbeta arbetsstyckena ända fram tills den färdiga stommen. Vi ses i snickeriet!